fan, det var på tiden. Här har vi fem timmar. Ja, vi fryser ju. Yay, gubbar. Aj. Ja, vad fan har du dragit eller? Vad sa du? Har du dragit där eller? Välkommen. Dragit? Hur då? Dragit det, det är så smutsigt ut det. Tja gosse. Tja. Åh, det är bra. Gött att se er. Ja, fan. Jag har längtat efter er. Ni är också sådana guldstar som vi fick eller? Ja, man skulle kunna tro det. Ja, det här måste vi prata mer om. Vi sparar lite på batteriet så tar vi allt det här sen. Va? Guldavslutning blev det? Ja, det, alltid. Ja, vi satte på vår också. Vad säger du? Var det plus 16? Ja. Vad säger om det där? Kom in så sen. Vad har du sett? Det är så att säga. Jag kom på den 17 tror jag. Ja. Vadå? 17 plus grader? Ja, det är comfort level. Vad var det i natt då? Det var ju frost, så det var ju minusgrader. Jag vill inte se. Jag är så sugen på att hämta den som ni får känna för den. Vad är din komfort? Jag vill ner till typ minus 2 eller något. Men då har vi nog ganska... Nej, min extreme är minus 6 tror jag. Min extreme är plus 2. Ja, som ni ser är vi samlade. De fyra musketörerna. Det är det jag garvar här i ett par timmar nu sedan ankomst. Sen det bejublade ankomsten. Kramar förbyttes med fiatro. Ja. Jag känner att det blev lite tryggt härifrån. Många som blev lite nervösa kanske när kameran åkte på. Vi måste prestera nu. Vi har ett rykte att tänka på. Vi har en... Ja, jag vet inte. Man får inte svära i tv och sånt där. Nej, och ska man alltid vara rolig också. Det går inte så bra på beställning alla gånger. Nej. Det var du som kan vara rolig. Nej, men vi kan berätta något mer som Tommy. Som jag. Vadå? Kan vi inte berätta om Tommy har cyklat? Dömlig klädd i påsen, det tycker jag vi kan berätta. Det här fattar inte ens vart du har fått det. Du sa ju det där när du sket. Du bara, du. Jag satt där och försökte pysa ut den, så kom den här. Är det sant, Dumle? Det är inte ens kul. Men det är sant. Jag letade efter hjälmen igår. Det var kul. Vi hade åkt 100 meter. Fan. Hjälmen kvar där borta. Jag bara, Tompa, stanna. Hjälmen. Så va. Nej, det sitter på huvudet. Det skvallrar om en riktigt skön hjälm som man inte ens känner att man har på sig. Ja, eller så är vi riktigt jävla trötta. För er skull. För vår skull. För vår skull. Vi har haft extremt kämpigt hit, det ska du veta. Det ska jag jävligt klart för. Nej, vi har väl konstat... Det har varit tungt alltså. Mm. Just det, jag ska klippa mig. Det får vi inte glömma ikväll. Då, men dra en liten sån här före-efter-grej där då. Men vadå? Vrida på dig. Så kör vi en sån här snygg sen när vi klipper in när du har tappat håret och ser ut som en kant. Så här ser jag ut nu. Ser alla. Vrider lite neråt. Det där ska bort. Lite flint skymtar vi. Du, jag skänker gärna bort lite hår. Ja, vi återkommer väl då med en efterbild.